Hej! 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 Nu har vi något som heter Engdahls. Absolut. Navnet på den då? Staffan. Och navnet på nästa? Lars-Göran. Fredrik. Ronny. Och dere spelar i Engdahls. Engdahls. Och var kommer Engdahls från? Vi kommer från södra Sverige och har kommit hit här till Dokka och haft 2 helt fantastiska dagar. Dagspass här, igår var vi på kvällen och spelade. Vilka underbara människor här finns i norr. Bara glädje. Ja. Dere kan väl tacka Streaplers för att dere kom upp. Ja, vi tackar Streaplers och de får krya på sig. Så Streaplers må ha en stor tack. Ja, verkligen. Men det är viktigast att de blir friska faktiskt. Men det tack vare det vi fick Och chansen. Engdahls, varför det namnet är någon som heter Engdahls av dere? Ja, Är det du som är primus motor? Ja, nej, jag är inte motor men jag Men det är tvåtaktade. Jag har bidragit med namnet i alla fall. Hur länge har det existerat? 10 år. 10 år? 10 år. Ja. Och vem har varit med alla åren? Det är vi 3 här. Ja. Han är sån efterpåklatt. Ja, visst. Junior. Dere talar av sådana folk som är lite för sjuka. Lite så. Ja. Ja. Hyggligt att ha dere på Dokka. Kul att vara här. Hoppas dere trivas på Dokka. Absolut. Världsbäst. Och då satsar vi på att dere får komma tillbaka på Dokka. Ja, hoppas vi också. hoppas vi. Ha en riktigt god sommar. Detsamma. Tack ska du ha. Hos dig vidare bak instrumenten i afton. Ja. Ja. Tack så mycket. Hej, hej. Hej, hej. Jag tog på lyckan